flytta in i hans pappas gamla hemstad. Hemma. Det är ändå hemma. Larry Kevin. Helt våldsgrupp. Fan vad han driver på han. Jo, men det är ju så här. Alltså, lite så där. Antingen så lyckas man eller så gör man inte det. Antingen hamnar han i NHL eller på psykakuten. Ja, jag vet inte om det är så jävla stor skillnad om jag ska vara ärlig. Allt är ditt. Det enda du behöver göra är att ta det. Finns det något annat än hockey? Du. Så jag pallar inte. Det är nu, Björn Mågan! Ska du på riktigt tacka mig till min mun? Sluta! Nu måste ju ha hänt något. Mira och jag skulle vilja anmäla ett brott. Jörgen, polisen. Vad är det del? Vi ska bara prata med Kevin lite grann. Hade du och Kevin Erdal ett förhållande? Nej. Men var det någonting du hoppades på? Alltså, det kanske inte var så jävla mjukt och soft, men jag så vill ha det. Det är någonting som jag borde veta som du inte berättar för mig. Vi blev avbryst. Av vem då? Det är två olika versioner av vad som händer. Ja, den ena är din dotters version. Men du väljer fel lag! Ett, två, tre, tre! Alla älskar Kevin. Min pappa älskar Kevin. Du kan inte ljuga för mig som försökt oss. Om du fattar hur mycket det gäller. Klubben står och faller med den här finalen. Ja, jag förstår vad ni tycker är viktigt och så vidare. Vet du vad som är skillnaden mellan rovdjur och flyttdjur? Vad rovdjur är? För de behöver bara kunna se rakt fram. Men när de märker att det är kött, då blir de jättestilla.